Så, vi ska faktorisera det här. Jag ser att jag har någonting i kvadrat minus någonting i kvadrat. Så jag kan använda mig av konjugatregeln. Och då är det först den A plus 3. Sen är det plus det här som är B minus 3. Så. Sen är det den minus den och då blir det A plus 3. Och minus den då, då sätter jag först en parentes. Så, Och så sen så förenklar jag här nu. A plus 3 plus B minus 3 plus 3 minus 3. De tar ut varandra. Så här får jag bara A plus B kvar i första parentesen. Och här då får jag A plus 3 minus B. Så jag får A plus 3 sen minus B. Minus minus blir plus 3 här. Så här så får jag A plus B. Och sen får jag A minus B. Sen får jag 3 plus 3 så det blir plus 6. Så, så där ser faktoriseringen ut för den här uppgiften.